Det är egentligen inga konstigheter, va? Utan man gör bara så här. Jag vill åka nattåg mellan Boden och Narvik. Jag vill se solen segla som en badboll strax över horisonten. Jag vill upp mot norr igen. Jag vill hem. Så är det med det. Då ses vi snart. Hej! Ja, okej. Det är egentligen inga konstigheter. Det är så här. Försök att koncentrera dig. Jag vill åka nattåg mellan Boden och Narvik. Jag vill se solen segla som en badboll strax över horisonten. Jag vill upp mot norr igen. Jag vill hem. Ja, då ses vi snart. Jag vill åka nattåg mellan Boden och Narvik. Jag vill se solen segla som en badboll strax över horisonten. Jag vill upp mot norr igen. Jag vill åka nattåg mellan Boden och Narvik. Jag vill se solen segla som en badboll strax över horisonten. Jag vill upp mot norr igen. Jag vill hem.